Hej, Martin Stufelt heter jag och jag är verksam som konsertpianist i Sverige och övriga världen. Och jag bor här, mitt i Sörmland. Och min studio ser vi bland annat bakom här och det är där som jag övar inför alla mina konserter. Så att jag tillbringar mycket tid här på den här underbara platsen. Och som pianist så är man ju bortskämd med en fantastiskt stor musikskatt som man har att jobba med. Musik som är allt ifrån 300 år gammal till skriven alldeles nyligen. Och jag har kommit att arbeta med ett väldigt brett fält, allt det där. Och kanske på senare år med fokus på svensk musik väldigt mycket. Både att spela svensk musik i Sverige, den är tyvärr inte så känd som man skulle kunna hoppas. Och att även försöka föra ut den utomlands. Men jag ska spela lite här idag också och då blir det faktiskt Bach. Som ju är någonstans grunden som hela den västerländska konstmusiktraditionen står på. Det går inte att komma undan Bach hur man än vänder sig. Så att kommer att spela Sarabanden ur hans andra partita i C-moll. När det gäller mitt bidrag till det sörmländska kulturlandskapet så är det ju alltid så att sådana frågor är lite svåra att besvara själv. Det kanske egentligen någon annan som ska besvara det. Men jag inbillar mig och hoppas att jag verkligen bidrar till det. På senare år så har jag ju som sagt flyttat tillbaka hit och då har det blivit lite lättare. Jag har ju varit verksam och spelat konserter under en väldigt lång tid och genom att man de facto spelar i ett område, i det här fallet Sörmland, så bidrar man naturligtvis på något sätt. Men på senare år så har det ju blivit lite mer påtagligt kanske. Jag har varit med och startat upp den verksamheten med pianoaftnar som finns i Flen under Pianovisions paraply. Och jag har gjort workshops på kulturskolorna här i närområdet, vilket är någonting som jag själv har satt väldigt stort värde på. Väldigt roligt att få vara med där. Men jag tycker att det är väldigt spännande med all typ av kreativa utmaningar och jag försöker att inte se någon begränsning i att man bara måste passa in i en någon slags traditionell syn på hur en pianist ska vara, utan att man kan få utlopp för sin kreativa energi inom ett brett område. Det är väldigt viktigt. Jag har märkt att det är någonting som gör att jag själv mår väldigt bra. Och det känns väldigt roligt att få dela med sig av, kanske förhoppningsvis också kunna inspirera andra till att utveckla sina olika kreativa sidor.